Dear YouTube viewers, it's that time of year again. The time when every waking moment is spent in the garden. You think you'll just repot one plant, but suddenly, it's been 12 hours. You haven't eaten, your back hurts, and you're talking to your seedlings like they're your children. Meanwhile, inside the house, every room looks like a scene from a horror documentary. Laundry, forgotten. Dishes, a tragic sight. Floors, we don't talk about the floors. This is the season of chaos, of soil in your shoes, and in a perfect little trail leading from the front door to the fridge. Of 137 summer flowers, and absolutely no space left in the flower beds. Welcome to the Garden Diaries. Jag hittade 2 nya krukor på second hand. Den här storleken och en mega bauta. Som nog är den största jag har faktiskt. Som har en liten spricka i sig, så att jag tänker att jag ska laga den. Det finns så här keramiklim typ som man ska kunna ta. I och med att det var en spricka så fick jag en billigare också. 200 kronor. Det är ganska svårt att hitta krukor second hand har jag märkt. Så att jag blir jätteglad när jag väl hittar. Här har vi i alla fall, ja, någon av de här har jag fått av mamma. Och den andra har jag köpt på second hand också. Och den här stora längst in har jag haft i många år nu. Men jag tror jag köpte den på Blomsterlandet, Plantagen och sånt där. Samma sak med den där. Blomsterlandet eller på Plantagen. Blomsterlandet, Plantagen. Och samma på dem. Second hand. Den som är upp och ner på här. Men den ska vara inne. För den har inget dräneringshål. Men den är fin. Och så är det mina äldsta från Ikea. Jag håller på att plantera vad jag ska ha allting med lite olika stenar som jag har grävt upp i trädgården. För att en del av mina plantor, eller ganska många av dem är planterade flera ihop så här. Så det är lite svårt att bara ställa ut de här krukorna i rabatten. Så jag tänker att jag har lite större stenar för de växter typ rosenskära som kräver lite större yta runt sig. Och så har jag en mindre sten för de, till exempel lejongap, luktärt, som kan stå ganska tajt. Och så ska jag försöka att det här året inte plantera allting för tätt. För det var ju ett av mina stora problem förra året, att jag satt allting supertätt och det blev så trångt. Och vissa plantor såg ju inte dagens ljus. Fast jag vet i stort sett hur alla plantor här kommer se ut när de är fullvuxna, så har jag ändå så svårt att liksom... Det finns ju så mycket utrymme nu, så nu vill man ju bara liksom... Nu vill man ju bara sätta allting supertätt för att det bara ska bli jättegrönt och härligt i rabatten. Men jag ska försöka hålla mig.
Oh shit. Stackars ringblommor. Oh my god. Så dela en kaka för tusan. Jävla knott. Alltså vad är det här? Du kan inte ha så här mycket knott. Det är så sjukt, men det har gått en hel månad sedan jag började filma den här videon och jag har bara hunnit vara ute i trädgården en helg. En helg! Det känns liksom inte okej. Det är snart juli och jag har inte ens planterat ut min aster än. Alltså den står fortfarande i sina krukor och har nästan börjat blomma. Alltså de är så här små krukorna också. Så jag måste få ut dem ASAP. Maj och juni har varit väldigt intens på jobbfronten. Och det är så ironiskt. Maj och juni är liksom de månaderna som jag tänker att det skulle vara härligast och plocka ut så mycket ledighet som möjligt från jobbet. Problemet nu är ju att maj och juni är de månader som är ofta mest intens. För det är alltid företag och jag själv som ska bli klar med saker innan sommaren och då blir det som det blir nu. Vi har haft fullt upp maj och juni. Och med vi så menar jag Studio Meka. Och jag vet inte ens om jag har pratat om Studio Meka på YouTube förut. Men jag har ju inte ett företag, men jag har ett gemensamt varumärke som heter Studio Meka tillsammans med en inredningsstylist som heter Matilda. Och vi har jobbat tillsammans i, vad blir det? Intensivt i typ lite över ett år. Men vi träffades för första gången för 2 år sedan. Hon är ju stylist och också projektledare till viss del på våra plåtningar. Och jag fotar, så vi har haft så mycket att göra, vilket har varit superkul. Men det har betytt att jag inte har hunnit vara ute i trädgården så mycket som jag har velat och behövt. Och sen har det varit sjukt konstigt väder också. Det har liksom varit varmt och kallt och varmt och kallt. Så det är lite kul att jag efter förra sommaren tänkte att det var så wow att jag som knappt hade några förkunskaper hade klarat att skapa den trädgården som jag skapade förra året. Men jag inser ju nu att det var ju mycket tack vare att det var ju en otrolig värme där i maj och juni förra året, vilket boostade plantorna hur mycket som helst. Jag kunde plantera ut hur tidigt som helst så att jag hade ju liksom en trädgård som stod i full blom vid den här tiden. Så är det ju inte riktigt nu om man säger så. Jag har gått ut och kollat och bara, har de ens växt någonting den här månaden som de har varit ute? Det är vissa plantor som mår super och andra som jag vet inte, har inte ens mina luktärtor har inte ens fått stöd. Alltså jag har så mycket att göra. Vi är på Byggmax och handlar lite virke till min snart egenbyggda blomsterställning, blomstöd, som jag ska göra för mina luktärtor. För det blåste ju rejält förra sommaren. Det verkar som att det kommer blåsa mycket i sommar också. Så att vi måste ha någonting stabilt. Alltså, jag byggde ju utav pinnar. För jag har sett andra göra det. Men då ska man inte ha det stående på en så windig plats, va? Så nu blir det trä. Trä med jordankare. Nu jävlar ska det byggas blomsterstöd. Vad gör man när ens pallkrage är helt sned och man sätter stödet helt rakt? Ja, då ser det jättekonstigt ut. Det ser ännu konstigare ut från andra hållet kan jag säga, för där, det skiljer alltså flera centimeter. Alltså men det syns ju nu när du har satt den här raka pinnen hur sneda pallkragar är. Vi gör det här nu och så kommer jag störa mig så får jag ändra.
mysigt det är och grejer i trädgården med dig? Det är jättemysigt. Ja, mitt hår är inte mysigt. Men det är jättemysigt. Mycket mysigare än att jobba hemma i trädgården. Eller hur? Och så mycket mysigare att vara två. Ja, verkligen! Tack! Det var precis det jag var fiskad efter. Vad gör du för något? Jag har rensat bort ogräs ur gruset. Mm. Men det är så mycket ogräs och rötterna är så djupa så att jag gör så här att jag lyfter upp och så drar jag bort. Du ser. Just det. För du får inte tag på rötterna ordentligt om du inte lyfter upp dem och luckrar upp jorden. På det här sättet så får du med dig mindre stenar än om du skulle göra en och en som man brukar göra när man rensar ogräs hemma. Mm. Kolla, ruffigt före, cleant efter. Hur satisfying? Hur bra jobbat? Älskar kanter! Kolla vad fint det har blivit! Kolla den här otroligt skarpa, lite rundade kanten som mamma fixat. Vilken skillnad det blir! Verkligen, och kolla hur fint liksom stödet blev. Med färg på! Jag är fan blown away. Så att det blir snett och vint och ojämnt och allt möjligt. Men det gör ingenting när man får lite grön färg på. Unbelievable! Och det bästa av allt, det är att när luktätten växer upp så kommer den täcka den där ventilationen där borta. Jag älskar att filma ur den här vinkeln. Så det kommer bli kanon. Okej. Nu slutar jag. Slutar du på riktigt nu? Jag måste bara. Ska du bara? Ja, jag ska bara. Det är jobbigt att sluta när man har den här biten kvar. Exakt. Men vi hinner inte. Börjar man sent så får man faktiskt finna sig i det. Eller hur? Och det är bra att ha någonting kvar som du brukar säga till mig. Ja, precis. Det kanske kommer hit någon fler gång. Eller hur?